Hej, hej! Hannes och Sebastian från Jersinia här. Vi har just kommit in i studion, eller just, vi har varit här en dag nu. Ställt ljud och grejat. Vi kommer att spela in helt live. Vi har 5 låtar, allt som allt. Jävligt tuffa. Texterna är väl baksidan till Aldrig mer vinter, skulle jag säga. Inte alls lika upplyftande och peppande. Som är kanske lite mer ärliga. Det är en sorts död i centrum. Så man får väl läsa in vad man vill i, om det handlar om en faktisk död eller någonting annat.